Så, nu är det Celsius här nere. Först så tänkte jag testa den här Celsiusen. Den 8 maj som jag skrev till dig, Stampe. Ja. Att jag skulle testa den imorgon och det, alltså den 8 maj då. Men nu ska jag testa den lite tidigare. Jag kunde inte vänta så jag ska testa Celsius citron och lime. Det är Stampe och Companys favorit-Celsius. Jag vet att du älskar Stampe. Jag hoppas att den är god, att jag också kommer tycka om den. Jag dricker ju inte så mycket Celsius, men det kan vara spännande också att testa. Jag testar ju helst Nocco. Men jag har ju testat Celsius lite då och då. Men inte så många. Jag har testat 5 Celsius ungefär. Den första var Flamingo Chocobolle. Den tyckte jag inte om. Den här är en klassiker. Den har funnits ute ett bra tag. Den har funnits många, många år. Så det är ju en liten klassiker. Den är snygg i alla fall. Designen kan få 4 av 5. Den är väldigt clean och enkel. Och cidervä. Ja, 4-5. Och det är citron och lime. Stampe dricker en sån varje morgon. Och den innehåller 200 milligram koffein, noll socker och såna grejer. CO20 då, så det är faktiskt bra. Så snygg förpackning också. Nu tycker jag det är dags att öppna. Nu är jag väldigt, väldigt taggad. Jag sa att jag skulle testa den 8 maj, den här. Men det blir lite tidigt för jag kan inte vänta på att testa den här Celsiusen. Och så ska jag ska testa den nu om jag inte rycker upp den imorgon, den 8 maj. Vi har redan varit, nu kör vi. Ska vi lyssna på ljudet? Åh, hej! Åhå! Och jag har hört att det var någon som sa att den ska vara fräsch. Och då var det någon från mitt jobb som sa att den var väldigt fräsch. Så nu tar vi en doft, då ska vi dofta. Åh jäklar, det doftar Fanta! Fanta Lemon Zero doftar det. Det doftar en läsk, gör det. Det ska jag säga, det doftar Fanta Lemon Zero. Och det citron jag är gott på morgonen, typ. Åh, det luktar gott. Det doftar inte så mycket, men det doftar i citron i alla fall. Typ citronläsk doftar det. Men nu tar vi ska ta 3 klunkar, så ska jag säga vad jag tycker. Celsius citron lime, nu kör vi. Okej. Det var andra klunken. Och den tredje. Ska jag säga vad jag tycker. Alltså den här var riktigt. Väldigt god. Citronen är väldigt god. Och det gifte sig väldigt bra med limet. Så jag kan säga att det är värd en 5 av 5. Yes! Den var väldigt god ska jag säga. Sampe, du hade rätt. Det här är en riktigt bra Celsius. Men min favorit är Celsius Dragon Fruit. Den här kan få en andra plats. Hade jag lätt köpt den igen? Om det är så att Dragon Fruit Celsius inte finns så är den här en etta plats nästan. Så godkänt. Jag kommer absolut kunna köpa den här igen. Men jag dricker inte så mycket Celsius. Om det är Celsius igen så kanske jag köper den här. Den var riktigt god. Jag måste ta en fjärde. Den här var riktigt god. Det blir en femma. Riktigt god ska jag säga. Stampe, du hade rätt. Den är riktigt god. Godkänt! Det är du värd varje morgon, Stampe, att ta en Celsius citron lime. Den är riktigt god. Jag vet att du äter den. Jag tycker också att den är riktigt god. Men jag tror att du tycker den är lite god. Du dricker den varje morgon. Så att jag tittar på den videon några gånger. Så att, ja. Du hade rätt, Stampe, att den skulle vara god. Tummen upp. Så att, ja. Då tackar jag för detta Celsius-testet och det var tur att Stampe sa att den var god. Det var tur att du sa det för att annars hade jag inte testat den, tror jag inte. Men ja, nu har vi testat den i alla fall. Godkänt. Riktigt god. Den får ta andra platsen. Den kommer efter Dragon Fruit, så den är topp 2 i alla fall. Ja, då tackar jag för detta Celsius-testet så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Släpp ringklockan och dela så missar ni alla nästa video. Tack för detta, det är en skitdrickstestet och ses vi. Drick Celsius eller Nocco, ses vi. Hej då!